Ja, jag var med på bild också. Det var en bra bild. Ja, det är det. Ska du kolla? Nej, vi har suttit här nu. Jag har tagit nötskrikorna i 100-tal. Jag har säkert tagit 300 bilder. Ja, jag har nog tagit. Ja, det har du också. Jag ligger på 200. Ja, ja. Bra bilder som fan.